Fair Play har besegrat Lidingö med 6-0 och är klart för SM-final mot Solna på hemmaplan på lördag. Christian Sigskart, till att börja med, grattis till finalplatsen. Tack. Hur känns det att möta Solna i final? Ja, de har ett riktigt bra lag. Vi spelade mot dem, jag tror det var andra runde. Och det var riktigt tätta matcher allesammen. Så jag tror det blir en tuff match, men det är på hemmebane, så jag tror det blir en fördel för oss. Christian, första året i Fair Play för dig. Första året i Elitserien också. Hur är det? Hur har det varit, tycker du? Ja, det har varit riktigt bra matcher. Alla lag är riktigt starka. Och jag syns det är kul att spela de här matcher. For Fair Play, det er specielt i december, så er det rigtig fedt at spille nogle matcher, så det har været rigtig cool. Og formen, er det inget fel på, hvad kan det så? Ja, jeg har spillet bra, jeg har spillet dobbler hver gang og singler det meste også. Og, ja, det har været godt. Jeg spillede en bra turnering sidste vecka, og ja, så det er fedt at kunne blive ved at spille de her matcher her. Ja, en riktigt bra turnering är det, om vi syftar på samma. När du vann, du slog Holger Rune i final, va? Och så slog du, var det Mikael Ymer i sängen? Elias. Elias var det i sängen där, ja. Ja, just det. Fina skalper. Ja, ja, så det var två riktigt bra matcher. Och, ja, det är det, jag har tränat för. Så det var fett att få den. Och, så det är de samma spelare, der spelar här i Elitserien, så det är starkt nivå. Du, Christian, berätta lite. Du har en college-bakgrund. Vilket college du har varit på? I Texas. University of Texas. Så ja, där har jag varit i 4 år. Så jag är lige blivit färdig här till sommar. Och så var det meningen jag skulle spela Futures. Men det är svårt att spela den nu med corona och det hela. Så det är fett att jag kunde få några matcher här med Fair Play. Så det hjälper. Och du är från Nästved? Ja. Och du bor där också, eller? Ja. Ja. Du, Christian, jag frågade tränaren David Ekeroth här innan. Han nämnde att ni tränar ju tennis förstås jättemycket, men så spelar ni också paddel. Och han undrade, eller han ville inte riktigt svara på vilken som var den bästa paddelspelaren i laget. Och jag frågar dig, Christian. Jag var faktiskt inte med till att spela paddel, så jag vet det inte. Nej, det var den bästa, men jag tror det må vara... Nogle af de andre, måske Patrick. Jeg tror, han er bra hænder. Men det er tuff. Jeg har ikke spillet så mye. Så du har ikke det? Et par gange, men, ja. Men ja. Det er sjovt. Det er sjovt. Ja. Du, avslutningsvis nu då. Nu är det Solna, nu är det SM-final här på lördag. Hur laddar ni upp inför den och hur kommer det att se ut nu här fram till på lördag? Ja, jag tror, vi ska fortsätta med att göra det samma. Så jag tränar hårt. Vi er alle sammen i kampform nu. Vi har spillet mange matcher, så ja, vi skal bare blive ved. Og så på lørdag bliver det ekstra tænding, og jeg tror, alle sammen kommer til at gå efter at vinde. Så jeg glæder mig. Spændende, ja. Ja, måske. Ja. Kæmpe, ses lige på lørdag. Ja, det gør vi. Tak. Tak.